God damn it, you the shit, you the shit, you the shit. God damn it, you the shit, God damn it, you the shit, you the shit. Yes sir. Feeling Myself, Will.i.am och Miley Cyrus featuring också Kodjak och Lore lite grann i början och slutet. Mm. Nu när jag har hört låten och lyssnat på texten. Mm. Men den kan också upptäcka, inte bara så här, den kan ju uppfattas delvis självklart och i vanlig ordning sexistisk. Ja. Mm. Det är ju faktiskt så. Det är mycket sån där give me IQ och såna grejer. Men också så här, Feeling Myself kan handla om onani. Ja, det är väl lite det som är tanken, att det ska tangera på det sexuella, men man kan också bortförklara det och ha ett alibi åt ett annat håll. Det var bara ett skämt. Okej, okay. Men nu hörni, nu har vi med oss någon från Laholm. Vi har med oss Ida Persson. Ja, den kommer här, har vi din grej. Hej! Ida Persson från Laholm, hur är läget? Det är bra. Vad händer i Laholm? Det känns som ett sånt ställe som man alltid hört talas om men aldrig har varit i på. Om det kanske är för att det inte händer så mycket i Laholm. Ja, men bor inte Björn Hellberg i Laholm? Eller jo, det gör han. Ja, då händer det grejer. Ja, just det. Ja. Nej, kanske inte gör. Nej. Men du har ju också, är det idag du har denna dag som du har skrivit om? Eller är det bara när du skrev den här motiveringen? Nej, min kompis har den dagen idag. Mm. Vad är motiveringen? Jag kommer inte ihåg det, typ. Vi är ett gäng tjejer, vi är 7 tjejer som har varit kompisar sedan typ mellanstadiet. Och i år fyller vi 30 och då är hon först ut, så tänkte jag, då ska jag önska hennes favoritlåt till henne. Det är klart. Hur känns det att fylla 30 då? Och att alla runt omkring är 30? Ja, det är ju, alltså jag trodde det skulle kännas värre. Alltså. Det var så här 20, så trodde man då 30, då var man vuxen, men det är man inte. Men är inte halva grejen med just det här med att med 30, att man kan tänka tillbaks 10 år och inte identifiera sig med människan man var då? Ja, lite så är det. Hänger du med? Ändå när jag tänker på mig själv så tänker jag på mig som typ 23. Ja, men hur skulle din 23-åringen tolka att du nu är 30, om vi säger så? Det vet jag inte. Ser du vad jag menar? 30-års conundrum. Tror att din 23-åring hade tänkt så här: gud vad tråkig det är som inte är ute lite längre när du är ute, eller ska du verkligen vara hemma en fredag och ha mysigt? Nej, men jag är inte hemma med en fredag. Nej, du håller i den här liksom 20 år. Ja, men jag är ju 23 liksom. Ja. I sinnet. Ja. Det är 7 år du har vinnat där. Men du, har du inte haft någon typ av ålderskris? Nej, men jag trodde jag skulle ha, för min sambo är 5 år yngre. Ja. Så han söker terra mig oavbrutet liksom. Men det är liksom, det är precis som att man har vant sig när man inte är rädd längre. Det kan inte vara farligt. Nej. Ja, jag vet själv, jag såg mig någon som 30 från 27 ungefär. Så att när jag väl fyllde 30 så var det bara, men jag har ju varit typ 30. Vi har samma tänk. Vi förbereder oss alltid. Jag brukar göra ett år innan vanliga år. Ja. Alltså sen när jag är 26, då är det så här, då är jag snart 27. Så jag säger till folk att jag är 27. Ja. Men nu när det har varit 30, det har jag förberett ungefär 3 år innan. Mm. Och så här, men jag är typ 30. Och sen efter 30, då behöver man bromsa in, Ida. Du kan vara förberedd på det. Att du behöver bromsa in och kanske se dig själv som lite ännu yngre. Men du har ju redan det tänket, så att säga. Ja, jag tror det. Ja. Eller jag är liksom påtvingad att lära. Men hur blev festen då? Eller ska den komma? Min 30-årsfest? Ja. Ja, jag fyller vid midsommar. Så då tänkte jag köra en hejdundrades party då. Planeringen är igång. När får vi våra invites? Ja, men ni får ju inbjudan då. Ni skickar ju till andra. Okej. Men det skulle vara skönt med en sån här save the date. Så att just det. Vi tar 21 juni då. Ja. Är det? Ja, är välkomna till Laholm. Det är då det händer, Laholm. Soft, det är då. Äntligen, det är Holm. Men vad heter det här önskelåten som du har är ju lite ett bevis på ålderskrisen som du inte vill erkänna. Och att du är fruktansvärt gammal. Ja, men den började ju när vi var typ så här, de tror jag en gång 14 kanske vi var. Och det är när du som hängt till mig hela tiden. Det är det som är bilden för hur det var när det var som bäst. Jag vet inte vad man var som bäst. När jag hörde den låten tänkte jag kommer aldrig bli 30! Och vad är det för låt vi ska höra då, Ida? Bob med Hanson. Och den är ju då till Elisabeth som förlorar. Idag? Idag. Grattis på födelsedagen! Stort grattis Elisabeth, såklart. Ja, verkligen. För morgonpasta också. Grattis Elisabeth. Och här kommer alltså Ida Perssons låt till dig. Det är Hanson med Hanson Brothers. Tycker du ska ligga med Ida och bara nynna hela texten här. Jag drar inte ner din regel här för låten är slut. Du får vara med lite i början. Jag kommer typ lägga på, för jag kan typ inte andas. Vadå då? Det här har ju gått skitbra. Det här är den enklaste biten.
Drag, nu kör vi, vi gör det här tillsammans. Nu gör det. Vi gör det tillsammans. Ja, precis. Okej, då sätter jag på den nu. Nu, nu kör vi, Ida, nu händer det. Tack så mycket. Lägg inte på, Ida. Nej. Vänta. Nej, då, jag lovar. Är du kvar, Ida? Intro, känner du det? Gripa tag. Yeah. Där kom det. Okej, vi får inte samma. Ja, men vi får prata fram tills de börjar sjunga. Ja. Och det är de typ nu. Hej då, Ida. Grattis förskott. Hej då, hej då. Bapp med Handsome i Morgonpasset. Det var en önskelåt, det var från Ida till sin 30-åriga kompis som fyller år idag, Elisabeth. Grattis Elisabeth, säger vi. Ja, grattis. Stort grattis! Grattis, ja. Och om man, jag måste ju köra det här nu. Fast vi har sagt det så många gånger. Önskelåtsgrejen. Det är redan någon som vem vill köra den? Någon som har någon rolig twist på den? Eller ska vi köra den här typ som att, ja det är så här man, eller hur ska vi göra den? Oh, vi kanske kan göra så här teatersport utav det. Hur då? Jag dricker så mycket kaffe nu. Okej, okay, bra. Vi är på ett café. Jörgen Större önskelåtskassan. David var har du sån på det här kaféet? Ja, det är önskelåtskaféet. Du står i önskelåtskassan och du är från Norrland. David, är jag med här? Ja, du står i kön och du ska då beställa en önskelåt och du är från Malmö. Malmö. Och behöver, vad mer behöver man? Det är en dialekt jag klarar av. Hela redaktionen sitter och flyttrar. Det är väl din favorit. Kan man smsa in fan vad långsamt det går. Ja.
Men vem, vad är det? Nailar den spot on? Varför skrattar du? Jag är baristan. Jaha, så ska jag göra den här på beställningen? Ja, ska jag göra önskelåten. Så du står i kassan. Mm. Ja, det var jävla vilken lång kö det var här. Nej, du står i kassan. Du och han, du förstår, du är kassabiträde och du ska handla. Okej, kör! Jag är från Norrland, så jag är arg. Kör. Ja, jävlar vad mycket folk det var som står köar här och önskelåt. Ja, vad fan vill du ha? Jag skulle vilja ha... Ja, säg då vad du ska ha för Skåne. Okay, ja, men det är det jag försöker, sen att det kanske inte blir det. Okay, det är inte mitt fel, men det här är mitt bästa. Tror du jag har hela dagen? Skåne, Malmö. Ja. Nej, Malmö. Vad fan? Vill du ha Malmö? Fan, tror Zlatan? Du kan komma in på önskelåtscafé. Efter vad kvar vi slår på Malmö kaffet idag, så då får du önska låt hit eller Tinder. Skåne, jag vill önska en låt. Vad ska det vara för en jävla låt då? Ja, det är någon låt som spelas på radion. Men jag blir så påverkad av en omgivning. Hur önskar man en jävla du, låt? Du med ditt jävla lokalsinne, hittar du ner till Skåne? Det är det jag lutar mig mot. Ja, jag hittar dit, men jag kan inte prata så. Jag är grabben en låt bara. Okej, här får du önska låt. Du går in på sverigesradio.se, klickar dig vidare till morgonpasset. Där finns det en liten... Plopp, du kan trycka på som heter önska en låt. Följ informationen där. Och jag ber för skämt mycket om Urshef för Jörgen. Han är från Norrland. Han är jättearg. Det är inga problem. De ska flytta hans stöd. Det är jättejobbigt för honom. Han vet inte var han bor. Ja, men då gör jag så då. Nej. Ja, det blir jättebra. Tack för att du kom. Och folk klagar på min skånska. Det är inga problem. Se, när du börjar prata, ja, då börjar jag naila den. Mycket enklare. Det är där de har önskelåtskaffe. Ja, det är bra grejer. Välkommen. Money on my mind med Sam Smith i sista kvarten inne i kaklet i morgonpasset till P3. Ja.
Och du gick ju och satte dig där borta lite grann. Hur går det med din musikkarriär, Jörgen? Du hade gjort låtar och grejer. Så mycket när jag är hemifrån länge. Så. Är det så? Ja, jag var tvungen att sätta mig mjukt här. Min musik, ja. Det går skitbra. Jag ägnar mycket av januari åt att göra minimalistisk house i mitt lilla kryp. Vad är det? Ja, lite, ja, ganska, det är mycket så här 78-kaggar och... Och tweakade, tyvärr inte så mycket pumpsynter, utan mer gammal, lite mer så här chimes och stora ljud liksom. Men är du liksom lite en laptop-producent? Nej, jag är ju en musikdatorproducent med dyra program, dyr utrustning, fina ljudkort. Ja. Men finns det något annat än laptop-producenter i detta moderna musiksamhälle som vi lever i? Nej, det är ingen som sitter i studio längre. Nej, precis. Men jag är ju ingen musiker och jag sitter ut och skriver låtar. Jag hyr inte ett hus i skärgården och åker ut med en gitarr och med 8 flaskor rödvin och skriver något svårt. Alltså jag skulle älska att göra en sån grej. Ja, det skulle jag också tycka var kul. Åka ut med en gitarr i skärgården och dricka vin. Jag tänker mig sen när de är så här, men nu jobbar jag på mitt nya album. Mm. Mycket så här, bara hänga med människor som man har kul med. Men mycket är ett band så här. De hyr ett hus i Barcelona på någon strandremsa någonstans. Bara, vi åkte i vårt tredje album, då åkte vi ner hela gänget så här, och var vi där 4 månader. Vet du skivan? Barcelona. Ja, ja, men typ. House Sessions Barcelona. Man skulle vilja vara med på en sån. Ja, verkligen. Och se hur det går till. Men är det någon som bara så här, alltså, sitter man lite och bara trycker lite och så bara, money on my mind. Ja, men vi kör, testa den. Men ska vi inte göra det då? Det är förhoppningen jag hade när vi bildade band, Kodjo. Giorgio, som hade vissa framgångar i radio, men alltså, inte haft riktigt den här bandgemenskapen. Nej. Som jag kanske såg fram. Skulle vi inte kunna testa att göra en låt helt osarkastiskt, om det är nu så man uttrycker sig, ifall det är det man menar. Helt oironiskt, inte här och nu. En helt ärlig låt som vi försöker göra så här. Nu ska vi göra en låt det bästa vi kan. Ska vi göra det? Och så får vi se hur bra det blir. Charlotte, när sänder den oheliga trojkan igen? Okej, nej, förlåt, okay. Vi, ja, men jag tycker vi gör så här. Förhoppningsvis aldrig. Never again. Men vi gör så här. Ja, men det är ju om det är någon som vill hjälpa oss och så tycker jag att de är en stjärnproducent. Ja, namnet är ju klart. Ja. Vi är den oheliga trojkan. Ja. Och vi ska släppa vår första låt. D-O-H-T. Va? Nej. The Unholy Trio. The Unholy Trio. Nej, men då så. Då klubbar vi det. Bestämt och klart. Klart. Hör av er.